juni månad och en färdig trupp, det känns bra antar jag. Ja, det är väl kors i taket höll jag på att säga i den här branschen. Nej, men vi känner oss jäkligt redo med allt. Dels har vi fått klart truppen på ett jäkligt spännande bra sätt. Och vi ligger väl till också med sättet som vi har planerat säsongen. Och vi har utvärderat fjolåret, vi har reviderat, justerat vår playbook och... Ja, vi ser fram emot kommande säsong med tillförsikt. Du har gått igenom förra säsongen, gått igenom säsongen innan det. Du går in på ditt tredje år som lagbyggare. Vad har du dragit för lärdomar av de här två första åren som sportchef? Du har ju varit i Frölunda tidigare, men där det är du som bygger laget. Men det är väl en hel del insikter såklart. Och det är ju komplext så, hela tiden och... Ett lagbygge pågår ju under en hel säsong såklart, så att, men någonstans har vi hittat en väg i Malmö nu där vi har bestämt hur vi vill spela spelet ishockey och hur vårt spel ska byggas och utifrån det också lägga upp hur vi ska bygga laget och hitta rätt typ av spelarprofiler som ska passa in i det systemet som vi satt ihop. Och, det tar tid innan man kommer till rätta med alla de delarna, så att det är väl någonting som vi har utvecklat under de här åren och tycker att nu börjar vi kunna hamna mer rätt på att det ska lira allt ifrån hur spelet ser ut på isen till hur lagbygget sitter ihop och hur vi tränar och hur vi leder i den dagliga verksamheten. Så att vi har kommit en bra bit tycker jag, absolut. Blir någon skillnad på hur det kommer att se ut i år med nya assisterande tränare? Det är fortfarande Thomas Kolla som är huvudtränare och kliver in på sin fjärde säsong blir det ju eftersom han var... En säsong klev han ju in mitt i säsongen också efter Joakim Fagervall. Så han har varit där ett tag nu, men blir det någon skillnad med Bert Robertson och Jens Nilsen? Det blir ju garanterat. Dels är det ju nya människor, individer som kommer in med, som har sina styrkor och kommer bidra med sin kunskap och erfarenhet. Sen har vi ju såklart suttit ner och tillsammans tittat på hur vi ska spela och vi har ju gjort lite justeringar såklart i både spelet utan puck men också i spelet med puck och försökt hitta en ännu mer tydligare struktur i spelet för att bli mer framgångsrika på isen. Så att det kommer säkert avspegla sig på sitt sätt. Sen som sagt så har ju både Bert, han har sina spetsegenskaper i det defensiva spelet och kommer hjälpa oss där och i synnerhet med backspelet. Och Jensa är ju en expert på framförallt i spelet i nummer överlägen, så att det känns jättespännande att få in de herrarna in i våra team här. Så att, Om du är en lekman på läktaren, kommer man märka någon större skillnad på hur ni spelar gentemot tidigare eller? Förhoppningsvis så ser man att vi har en ännu bättre defensiv och släpper in färre mål och dessutom att vi har en vässat vår offensiv och blivit kanske ännu mer skickligare på ingångar och skapa målchanser på ingångarna och även i vårt powerplay-spel såklart. Så att, det är ju andemeningen att vi försöker skruva på alla delar för att bli bättre, så att, det hoppas vi och framförallt det handlar om det är att vinna fler hockeymatcher och ta sig till slutspel. Skruva på offensiv också, just ingångarna, ni hade ändå skickliga spelare förra säsongen och det byts ut mycket. Börjar man om lite grann då på ny kula eller hur blir det att slussa in nya i det där? Men vi vill bygga vidare på spelet som vi hade i fjol. Mycket var positivt och vi tog stora steg och vi var ett av de bättre lagen på att spelas ut i egen zon. Och någonstans så behöver vi kunna omvandla det. Vi är bra där att bli ännu effektivare på hur vi tar pucken in i anfallszon och vi kan skapa lägen på ingångarna och ha en ännu bättre struktur på hur vi ska agera i de situationerna. Så att, där tycker jag vi har jobbat på ett bra sätt nu under våren och sommaren här och hittat olika medel som ska hjälpa oss att bli bättre i de delarna i spelet då. Så att ja, vi får se. Hur tidigt visste du om att du skulle bli av med dina bästa spelare? Förhållandevis ganska tidigt, så att det har ju funnits med i planeringen såklart. Och sen såklart att i Anders fall då så det är inte lätt att ersätta en sån spelare, samtidigt så kan man bara önska lycka till och man gläds med en sån kille att få en sån möjlighet som man har fått i svenska ligan och det är väl bara att lyfta på hatten och sen så får vi vara kreativa för att försöka ersätta han med, kanske inte går att ersätta han med en spelare utan vi kanske får bredda oss lite grann och fördela hans spel på olika individer och där känner vi att vi har
breddat laget i år och har en helt annan tyngd och ett helt annat djup i truppen så att vi kan hjälpas åt och vinna hockeymatcher. Så vi står inte faller på en individ eller på en kedja, utan vi har många som kan hjälpa oss att bidra i det offensiva spelet, vilket känns tryggt på det sättet. Det kan man väl säga att det är en lärdom du har tagit med dig, att du inte kan stå och falla på vissa individer bara, eller? Ja, men i fjol hade vi ju, vi ville ju verkligen bygga en riktigt bra första kedja. Det var lite det som var uppdraget med fjolårets lagbygge. Och det tycker vi att vi fick ihop på ett bra sätt där med framförallt Janne och Pajen och Kalle där. Och så att, sen är det bästa av världen så kan man ha ännu mer större djup i truppen där. Och, i år har vi ju fått möjligheten till att kunna bygga laget på lite annorlunda sätt. Så att, vi hoppas att vi ska kunna vara mer ett fyra kedjeslag där fler kan vara med och producera och hjälpa till alla delarna, så att och det känns väldigt spännande. Tittar man på laget som vi satt ihop så har vi stor potential, en hög uppsida, så att det känns väldigt intressant. Kan du inte ta med oss lite på insidan hur det går till när Janne och, jag ska inte tjata om dem för mycket, Janne och Lauri Pajuniemi, hur går det till när de berättar för dig, nej jag kommer att dra till Schweiz? I de fallen där så satt vi ganska tidigt under höstsäsongen att vi ville ju förlänga dem i ett tidigt skede. Och vi hade ju förhandlingar med båda de individerna. Och hade kommit ganska långt. Och det var väl, kändes väl som att vi skulle kunna sy ihop de affärerna. Men sen kom stora stygga vargen in från Schweiz och det är klart att då hade vi inte riktigt möjligheterna kanske att kunna matcha det som de blev bjudna där. Så att, men i båda fallen med Janne och Pajen så de ville jättegärna vara kvar i Malmö och trides otroligt bra. Och det var ett tufft och stort beslut för dem att skriva på för Schweiz. Det var inte helt givet, det kan jag avslöja. Men som sagt, i det läget, den här möjligheten de fick, så är det egentligen bara att önska lycka till. Och vi hoppas ju såklart att det blir ett återseende i Malmö Arena med båda de herrarna såklart. Jag tänker, kom de då till dig i korridoren efter en avslutad träning? Du, det är en grej jag måste ta upp med dig. Eller ringer de dig? Eller är det... Du, vi måste ha ett möte, så det blir lite likt när man ska sparka en tränare att man vet vad det är som kommer komma för besked här när de kallar in ett möte. Eller hur funkar det? Hur berättar de det för dig? Men de skickar ett sms och skriver 12.00 i bastun imorgon, skriver de. Nej. Men vi hade ju diskussioner hela under hösten där och det var väl, vi satt väl ner och pratade om det. Sen såklart när jag pratade med deras agenter så förstår man också lite grann vad det barkar hem. Men de har varit oerhört transparenta och vi har haft en oerhört fin dialog under hela resan. Och vi har fortfarande en väldigt fin dialog med de här herrarna, så att det är jättekul. Så att vi var inspelade och fick reda på det i god tid såklart. Så att då vet man om det och då får man helt enkelt hantera det och försöka bygga laget utifrån de förutsättningarna som blir istället. Din träffprocent var ganska hög säsongen som gick på de nya du plockade in. Känner du det också att från lagbygge 1 till lagbygge 2 så fick du ut mer av dina nya spelare? Jag tänker inte så mycket på det. Jag är mer intresserad av att laget ska gå bra och att vi ska vinna så mycket hockeymatcher som möjligt. Och jag tyckte vi tog kliv som lag i år och det är väl det jag bryr mig mest om. Och sen stör mig kopiöst mycket att vi inte tog oss till slutspel. Jag tycker att definitivt att vi skulle varit i ett slutspel och jag tror att vi hade kunnat ställa till det i en åttondel och tagit oss därifrån, det är jag ganska säker på. Så att, men nu gjorde vi inte det och det är bra bränsle för framtiden att vi ska fasen ta oss dit till nästa säsong. Och sen är det klart att man gläds med killar som lyckas på isen. Man vill att alla spelarna som man har i laget ska göra bra säsonger och göra personbästa och lyckas. Det är ju därför vi håller på och därför vi leder här runt laget. Vi ska ju serva våra spelare så att de ska kunna prestera en bra ishockey och ta nästa nivå i sitt spel. Så att, det är alltid kul när man ser att det går åt rätt håll för många individer såklart. Men totalt sett så handlar det om att vinna hockeymatcher som lag och att ta sig till ett slutspel och tävla om det. Och det lyckas vi inte riktigt med, så att det är väl någonting som stör mig. Det var väl just bredden som straffade er lite grann där. En gång var det backar som saknades, sen var det forward som saknades och så blev det tufft för er att hämta in poängen i viktiga delar av säsongen.
Ja, nej, man kan alltid ha ursäkter. Jag tycker att vi hade kunnat definitivt vunnit några av de matcherna trots att vi hade skador. Det var flera av de matcherna när vi hade skadeperioder som vi drev spelet och tycker vi hade dominans i matcherna ändå, men vi hittade en väg att förlora. Sen om det var på grund av skada eller inte, det är svårt att säga, men jag gillar inte att sitta och ha massa ursäkter, utan jag tycker att fastän man, oavsett vilka man ställer upp med varje kväll, så ska man se till att göra det bästa av det och kunna vinna hockeymatcher. Så att vi var inte tillräckligt bra helt enkelt. Har du gett dig bättre förutsättningar att vinna hockeymatcher med det bygget du sätter ihop nu? Jag tycker det. Jag tycker vi har ett bättre lag på pappret. Jag är ganska övertygad om att vi har en grupp som definitivt kan göra stora saker tillsammans. Det är jag övertygad om, och det känns väldigt intressant, ska jag säga. Om vi börjar där med de assisterande som du var inne på, du berättade om deras styrkor tidigare. Hur tidigt hade du klart med Bert Robertson som ny assisterande? För den kändes som att där hade du tänkt till länge att där vill du ha in någon form av specialkunskap. Ja, vi hade väl funderat lite grann såklart, men det blev klart ganska sent där. Det var väl i slutet på säsongen som vi landade in i det beslutet att vi ville göra en förändring där. Och nummer ett tycker jag Petter gjorde ett bra jobb som var på den positionen innan, men vi ville någonstans göra en justering för att kanske lyfta hela coachteamet och också lyfta saker i vårt spel. Så att ibland måste man göra justeringar för att man ska skruva på hela verksamheten utan att det är någon som har gjort något mindre bra. Så jag tycker Petter gjorde bra jobb, det vill jag vara tydlig med att säga. Sen så var vi jätteglada över att möjligheten uppstod att kunna få in en sån erfaren, kompetent tränare i Bert Robertson. Bert har ju sina specialkunskaper i spelet utan puck och försvarsspel och jobbar med backar och penalty killing, och där kände vi att vi ville skruva på det ytterligare för att ta nästa nivå i vårat spel. Och sen har Bert också en erfarenhet av Skellefteås verksamhet och var med och byggde den över tid för att bli framgångsrika, och vi är väl lite någonstans inför samma resa, som vi har en vision om att vi vill bli ett etablerat topplag och på sikt kunna slåss och vinna ett SM-guld. Och jag tror att den erfarenheten som han har ifrån den resan ska också kommer bli nyttig för oss att få in i Malmö Red också. Så att det var många parametrar som var positiva för oss just i fallet med Berta. Så att och det var väl, ja, här är vi jätteglada att vi lyckades få hit Bert. Det känns jättebra. Han och Jonas Rönnqvist gjorde ett jättebra jobb i Almtuna innan han kom till Skellefteå, och sen så dröjde det inte speciellt många år innan Skellefteå var uppe och nosa på SM-finaler och senare SM-guld. Så att det är den resan du vill se i Malmö också, och där var de väldigt bra på att få upp spelare underifrån också. Mm. Det är ju en faktor som jag gissar på att kommer bli viktig för dig också. Absolut. Bert och precis som övriga ledare i våra coachteam är, de brinner för utveckling och de gillar att driva utveckling varje dag med våra spelare. Och det är en förutsättning man ska jobba i Malmö Red också, det är att man vill att spelarna ska ta nästa steg, och man brinner för att hjälpa de här individerna för att bli bättre varje dag. Och det är klart att han har den bakgrunden också. Och kopplar man tillbaka till Almtuna-tiden när han och Rönnqvist körde där, så var de också lite kanske föregångare på just det här med pressspel över hela isen och var jäkligt jobbiga att möta, och det är väl också någonting som vi vill skruva upp i vårat spel. Så att de gjorde ett jäkligt bra jobb där och slog igenom med dunder och bråk i Almtuna. Så att Bert har gjort en bra resa där, och han hjälper oss redan. Det märks att vi har lyft diskussioner i coachrummet på saker och ting, så att det kommer vara ett bra tillskott för oss. Om vi går in på ett sidospår där med just ungdomsverksamheten, och så har ni ju verkar ni ha skruvat en del på den verksamheten också, plockat in nya tränare, 3 av 4 nya tränare på J20 och J18. Vad är det för kvalitet som finns i de trupperna? Om vi börjar där utan att gå in på ledarna, vad finns det för kvalitet i trupperna just nu på 18 och 20? Ja, men det är ju, vi har utvärderat vår juniorverksamhet successivt under de här åren, och vi känner väl att vi vill skruva upp allting i det vi gör. Vi vill höja kravbilden. Vi tycker att vi gjort många bra saker, men inte kanske bra nog, utan vi behöver jobba ännu hårdare och driva träningen ännu hårdare och jobba ännu närmare våra spelare med ännu mer feedback. Och
driva deras utveckling varje dag för att få fram fler spelare i slutändan. För det är vad det handlar om i juniorverksamheten. Vi investerar rätt mycket varje år i de här lagen, i de här individerna, i de här coacherna. Så att vi vill ju få spelare till vårt A-lag. Det är ju andemeningen med det. Så att, och där jobbar vi aktivt såklart med att ha en bra rekrytering in på duktiga unga spelare. Och vi vill ju helst jobba med spelare från vår egen region som kommer från Malmö med regioner runt omkring. Räknas Danmark inte i den regionen? Ja, det gör den faktiskt. Vi tycker att Danmark är, det är vår region och där vill vi också någonstans kavla upp ärmar lite grann och vara verkligen det naturliga första valet för de unga lovande danska killarna. Så att, vi har skruvat på de sakerna, men samtidigt har vi nu fått in lite mer erfarna ledare. Och det låg också i våran pipeline, vad vill vi göra, hur vill vi justera detta, hur ska vi kunna bli bättre på juniorsidan. Så vi skissade på vad det är för profiler vi behöver ha in och vi vill ha in lite äldre ledare som har lite mer erfarenhet, dels från elitmiljöer som har spelat på en hög nivå själva och vet vad som krävs, vad är kravbilden för att spela på högsta nivå. För som ledare så har de ju egentligen inte så mycket erfarenhet. Det här är ju alltså folk som kommer ganska nyligen från sina spelarkarriärer. Kim Ståhl har väl lite erfarenhet som ledare i Danmark och så här, men Johan Björk har gått från en aktiv karriär, varit lite ungdomsledare på Limhamn och försäljare på Malmö Redhawks. Jens Olsson kommer direkt från en aktiv karriär och sen så är det då Kim Ståhl som kommer in. Så att som spelare finns det mycket erfarenhet, men som ledare så finns det ju inte jättemycket. Nej, och det är ofta så på juniortränare i Hockeysverige så är ju de ledarna som är på den nivån har ju ofta en gedigen bakgrund kanske som spelare och sådär, men som ledare så får man ju börja någonstans. Om man kopplar till min tid i Frölunda en gång i tiden så gjorde vi samma resa med både Andreas Karlsson, pastorn, Pierre Jonsson lika så. De kom från A-laget, lite halvskadade kroppar, kunde inte spela mer och så fick vi ta hand om dem på juniorsidan. De utvecklades till väldigt duktiga ledare och Pierre har ett SM-guld precis här nu med Skellefteå. Så att, du har en huvudtränare på A-laget som blev tillsagd att du kan inte spela längre för din kropp håller inte, och sen blev han ledare i egna verksamheten och kliver nu in på sitt fjärde år. Exakt, så att det är lite som man får se på saken, man får börja någonstans, så är det faktiskt. Men de här killarna har ju rätt värderingar. Jag tycker Johan Björk har gjort ett extremt bra jobb ute i Limhamn med den kullen där som är födda 2010. Han har verkligen fått dem att bli ett av de kanske mest spelskickliga lagen i den årgången i Sverige. Och står för rätt sunda värderingar och bra kravställande, och sen får han med sig Kim som hjälpt där, och Kim är ju en jättehärlig individ med mycket kärlek och värme och passion i hela hans uppenbarelse. Så att jag är helt säker på att han kommer kunna ta hand om de här unga killarna som någonstans går in i ett system som är ett ganska stressat system idag tyvärr, skulle jag säga. Och där tror jag det behövs ledare som är jäkligt närvarande och kan se de här individerna och hjälpa dem och fånga upp dem och få dem att andas och pusta ut och slappna av och njuta lite av resan också. För jag tror att många individer och ungdomar idag, de har så bråttom att man glömmer av lite grann vart man är på den här resan. Men man ska fram till vilket pris som helst, men att vara lite mer i nuet kanske och få njuta av det man får göra som juniorspelare i en häftig miljö. Där tror jag Kim kommer kunna hjälpa dem på ett bra sätt. Så att, och sen kommer Jens in på J20 då, som kommer komplettera, och han och Serran kommer bli ett bra team. Serran har stor erfarenhet av juniorishockey och jobbat i många, många år. Gjort ett jäkla bra jobb. Lite nytändning för Serran också kanske? Ja, det tror jag. Jag vet, det är alltid bra att få jobba med lite nya människor. Och det är ju så man utvecklas som ledare. Det är ju att man får jobba med andra coacher och i team så att man kan utveckla varandra. Och där kommer Jens in med sitt perspektiv utifrån. Han har nyligen precis slutat spela och har också varit lite ungdomsledare uppe i Hobos i Göteborg när tillfället har getts, så samlat på sig lite erfarenhet av ungdomar på det sättet. Och han har två grabbar som spelar med allt vad det innebär, så att det kommer bli en bra mix där också, ska jag säga. Så att som helhet så är det ett extremt starkt team på juniorsidan där. Och så har vi Pelle också som är bara målvaktstränare som gör ett jättebra jobb där och som jobbar tätt ihop med Nilstorp. Så att, vi vill få ihop det här paketet, herrlaget ner mot akademin, att det ska ligga tätt ihop och man ska kunna ha utbyte mellan varandra. Och där tycker vi att vi har tagit steg redan, men vi är i begynnelsen av någonting som ska bli riktigt, riktigt bra. Och andemening med allt är att vi ska få upp ännu fler och ännu bättre rustade egna spelare till vårt A-lag. Det är vad det handlar om.
För de senaste åren så har ju Anton Wahlberg, är väl det främsta exemplet, tidigt i andra rundan gick han, Dominik Badinka. Nu har ni förvisso inte fustrat Badinka, ni har haft honom ett år, så det har ju hänt saker under det året, men det är ju en handplockad utifrån. Men finns det någonting mer som ligger och lurar på 06, 07 och 08 och sådär som ligger mot A-laget utan att sätta press på unga killar? Ja, men vi har ett gäng spelare där, och framförallt tycker jag några killar var ju mer än i fjol och spelade. Max Wilén var uppe och spelade i en match. 06 va? Ja, 06 back från egna led, om man säger så. Gjorde det jättebra. Jag tycker även Magnetoft gjorde det bra när han fick spela några matcher där. Och det är ju killar, det är ju unga killar på Läxkalva som är spännande. Och sen har vi Hjalte Kruse Thomsen som är med och sommartränar med oss här just nu, och Fredrik Larsson också då. Så att det finns absolut killar som kommer underifrån. Oskar Blomgren, våra målvakt, har vi nyligen signat här och sätter han i Almtuna kommande år i Hockeyallsvenskan. Så att det sker bra saker, men vi vill att det ska bli ännu bättre och få fram ännu fler egna spelare från egna led. Så att, och det kommer bli viktigt för att vi ska kunna tävla om det på sikt i SHL, så behöver vi få upp många duktiga egna killar. Så att vi har lagt en plan för hur det ska gå till, och det är bara jobbet som ska utföras nu framåt. För att återknyta till Skellefteå lite grann, så såg jag någon intervju Jim Eriksson gjorde, att när man bygger ett lag så ska du ha 7-8 riktigt dyra spelare, resten ska bara vara billiga. Och då måste du ha spelare som kommer underifrån och från Allsvenskan. Ja, men så är det väl. Tittar man på Skellefteå exempelvis, eller Frölunda som varit framgångsrika också, så har man ju en bra akademi med mycket egna killar. Och det är ju inte bara att det kommer upp killar som ska fylla en tröja, utan det kommer upp killar underifrån som tar stora roller och kan logga många minuter och tar stort förtroende på isen och kanske spela powerplay och så vidare. Så att det är ju det som är syftet också då. Anton Wahlberg var den forward av alla juniorer som spelade mest i hela SHL-säsongen som gick. Så det är väl ett ganska bra exempel på att ge en ung kille många minuter. Ja, men exakt. Och det är väl ett bra marknadsföring för kommande generationer. Att vi vågar släppa fram de här killarna som kommer underifrån. Är de tillräckligt bra så spelar man. Och det är inte åldern som avgör, utan det är prestationen. Och är du ung och kommer upp och presterar bra saker, då spelar du. Så att, och Anton gjorde det riktigt bra. Inte minst, han var väl 17 år när vi spelade kvalspelet mot Brynäs här för ett par år sedan. Och han gjorde det med bravur liksom. Och att våga spela en ung kille i det läget, i det utsatta läget, det tycker jag också säger någonting om vårt ledarskap i A-laget. Så att, vi vågar släppa fram de unga så länge de presterar. Hur är det med nya in på? Elliot Stålberg kommer från Färjestad. Är det någonting annat intressant du har plockat in? Är det någon ny Badinka-värvning? Någon intressant check eller finne eller liknande som kommer in utifrån? Och... nummer ett så har vi flyttat upp mycket killar från J18-laget. Vi tycker att vi vill försöka jobba lite mot det hållet. Att vi vill ha ett bra hågintag med spelare från vår region helst, och på det sättet slussa upp spelare i systemet. Och vi ska inte behöva sitta och göra massa rekryteringar till J20-laget varje år, utan då har vi fuskat längs vägen. Så att vi flyttar upp många underifrån och bygger en egen kärna som kommer från vår egna led och går på vårt hockeygymnasium. Så att så där är vårt huvudfokus. Sen kommer det komma in några killar utifrån, men vi känner att vi behöver bli bättre på att jobba från början och få in bra spelare på HG från start, så att säga. Så det ligger också i en del av våra förbättringsområden här framöver, att bli ännu noggrannare i hur vi jobbar med de delarna. Och då bygger det ju redan på hockeyhögstadiet, måste man ju hitta rätt och utveckla de spelarna också. Precis, nej, men vi har ju möjligheten nu i Malmö med vår akademi, att vi har ju 7-8-9 också där vi har vårt hockeyhögstadie. Där Jensa och Björk kommer vara lite mer ansvariga och driva de sakerna. Så att vi får ju väldigt många träningstimmar till förfogande att driva våra ungdomar från årskurs 7 egentligen på skolschema, att ha extra timmar varje vecka och träna dem. Så att, det är också syftet med det, att vi ska få fram ännu fler egna spelare som kommer då från våra ungdomslag upp till vårt J18 och HG-verksamhet. Så, att, så det kommer finnas killar som kommer gå hela vägen. Det är ju 6 år i vår utbildningsplattform som startar i årskurs 7 som går hela vägen upp till årskurs 3 på gymnasiet. Det är 6 år, och gör vi bra saker och jobbar strukturerat under de åren så är tämligen
är ganska säker på att det kommer komma ut duktiga hockeyspelare utifrån det systemet. Så där har vi lagt en utbildningsplan och vi skruvar på de sakerna hela tiden. Sen vill jag också flagga upp för det att bara för att man inte kommer in på ett hockeyhögstad exempelvis eller ett hockeygymnasium så finns det många andra vägar att gå. Vi tar in spelare till HG och även till vårt J20-lag senare och så vidare. Många har ju bråttom in för att man ska in i de här systemen, men det finns många vägar att bli duktiga på, så det vill jag också flagga upp att det är inte bara en väg som bär till Rom, utan det finns många vägar. Hur ser det ut med samarbete med Pantern och Limman på ungdomsverksamheten? Vi har haft en sittning med Limhamn här som känns jäkligt positiv, och där vill vi också få lite utbyte på framförallt juniorsidan. De vill också utveckla sin juniorverksamhet, och där känner vi att det kan vi hjälpa dem att bygga den juniorverksamheten på sikt, så kommer det bli bra. Och vi har några killar på vårt HG som också ska tilltänka att de ska kunna spela lite mer med Limhamn för att få ännu mer istid i matcher och få lite mer förtroendetid och utvecklas på det sättet. Så där har vi kommit en liten bit, och sen vad det gäller Panten, där får vi se här nu om de tar en plats i division 1 möjligtvis, så skulle det vara fallet så är det ju jätteintressant för oss att ha ett samarbete även med Panten på A-lagsnivå där och kunna skicka lite lovande J20-spelare till division 1-miljön och spela med Panten. Och det är ju en av kanske Sveriges bästa division 1-serier här nere i södra Sverige med otroligt bra matcher, så att där har ju varit otroligt bra för de unga grabbarna att kombinera exempelvis med J20-spel med mycket träning på ett HG och dessutom få spela senior ishockey i Pantens regi och få mäta sig mot äldre spelare, äldre herrar som är lite tyngre i närkampsspelet och så vidare. Så att kan man få in det i deras utbildning också, så hade det varit väldigt, väldigt bra. Vilket gör att de skulle vara ännu mer rustade när de väl kommer upp i SHL-miljö. För tittar man på de spelare som har utvecklats i Malmö genom åren. Många har ju gått via Malmö Redhawks som sista steg. Men alltså, åka ut på Limhamn och titta vad de har fostrat. Det är bröderna Andersson, det är Burakoski, det är Gustav Nyqvist. Det är väldigt bra spelare som har gått den vägen. Och Pantern, alltså det är Jens Olsson, Robin Alvarez. Det är bra spelare som kanske inte har gått hela vägen till NHL, men som har blivit bra SHL-spelare, haft långa karriärer, som är fostrade i just de klubbarna. Absolut, ja, men det sker bra saker. Och jag tycker bara att gå in i Limhamns ishall även under sommartid, var där i fjol och kolla hur de liksom har byggt upp hela isytan med olika stationer och off-ice-ytor och så vidare. Det vittnar ju om någonstans att det finns en kultur och ett utvecklingstänk, att man vill utveckla spelare. Och jag tog bilder där inifrån för jag tycker det är fler klubbar som borde ta efter det, att man nyttjar sin isyta. Trots att det inte är någon is, man är på betongplatta, men där kan man göra jäkligt många bra saker med skottstationer och inlines och landhockeyplaner och skills corner och så vidare. Så att det finns ju finns bra möjligheter, och de har lyckats bygga någon form av träningskultur där och fått fram många duktiga unga spelare. Och så att det är kul att se. Det händer bra saker i regionen, och det är bara att erkänna att vi är extremt beroende av det som händer i vår region, och vi är måna om att alla de här klubbarna runt om oss, att de också mår bra och utvecklas. Och kan vi hjälpa dem med utbyte och erfarenheter, så är det viktigt att vi gör det som kanske är den stora klubben i regionen då. Så att, Nu slutar vi tillbaka från de assisterande. Ska vi ta Jens Nilsen också som kom in där. Vad hände med Mattias Kärnqvist? Mattias fick en bra möjlighet att åka till Schweiz och signa med ett lag där nere. Och det var väl ingenting som var planerat så, utan han fick en möjlighet som uppstod ganska sent. Och jättekul för Mattias. Han är en ambitiös coach och en jättehärlig person. Så att, vi vill ju inte sätta käppar i hjulet för honom, utan vi önskar han lycka till där. Sen så fick vi ju helt enkelt ut och börja leta efter en ny coach, och det är inte det enklaste att göra, men vi är jätteglada att vi har lyckats hitta och få in Jens i verksamheten. En härlig individ. Alla som minns han som spelare minns vilken lirare han var. Inte minst målet uppe i Globen mot AIK, var det kvalserien? Kvalserien 0-2 från förlängd mållinja.
Alla läxingar, det är nog det stora minnet alla läxingar har från honom också. Ja, jag kommer ihåg att jag satt i Globen där och satt på över etage i Globen. Satt i den vinkeln där så att jag såg pucken precis smita in. Och, häftigt. Nej, men han och Kalle Karlberg där var ju ett riktigt radarpar och riktiga lirare. Så att, Jens, han var en spelskicklig herre, en spelintelligent lirare. Och han har gjort en resa som ledare också. Han har varit på lite olika nivåer. Och känns jättekul att få in han med hans bakgrund och kompetens och fokus på spelet med puck då, så att vi är jätteglada. Det var ju liknande situation som med Tjärnqvist. Han var ju under kontrakt i Ålborg och så var Mattias Tjärnqvist under kontrakt i Malmö, så att det blev lite näringskedjan där på båda. Ni tappade en som hade kontrakt och tog en som hade kontrakt. Mm. Ja, men det tyvärr, det blir ju så ibland, och nu är vi jättetacksamma. Vi hade jättebra dialog med Ålborg och lyckades hitta en bra lösning för alla parter där, så det är tacksamt att vi fick till det, och Jens är supertaggad på att komma in i vår verksamhet här, så att det känns som en väldigt intressant ledarstab. Jag tycker vi är väl rustade. Vi har bra kompetenser, olika kompetenser. Vi har olika personligheter. Jag tycker det är ett väldigt komplett team. Och jag är ganska säker på att vi kommer utveckla varandra och hjälpa varandra till att ta nästa steg och bli bättre tillsammans. Så att, det är också en förutsättning för att laget på isen ska kunna prestera och vinna hockeymatcher. Så behöver teamet utanför isen också bli bättre hela tiden och hjälpa varandra bli bättre. Så att, det känns kul. Och då fick du lagd lite planering för säsongen 25 också, att ni ska åka till Ålborg och spela träningsmatch. Jag älskar framförhållning. Det är alltid skönt att vara ute i god tid. Så att, jag tror att vi är nog det enda laget i SHL som har lagt klart en träningsmatch kommande säsong, året efter den här. Men vi hittar lite utbyte där med Ålborg. Som lite tack för att de släppte igen, så har vi hittat lite samverkanspunkter. Bland annat en träningsmatch, men lite andra saker också. Där vi kan hjälpa dem att utveckla deras verksamhet och deras ledare framförallt. Vilket jag tycker är viktigt. Jag vill att regionen Danmark ska växa och må bra. Utveckla sin ishockey ännu mer. Och kan vi hjälpa till på det sättet, så tycker jag att vi definitivt ska göra det. Så det här är ett led i rätt riktning, tycker jag. Så att det var win-win för båda parter. Berätta lite grann också vad du har för ledare du jobbar med utöver dina tränare. Du har Linus Leise, du har Andreas Adelöv, du har Tommy Enroth, det är scout. Du har lite annat smått och gott folk som finns runt dig också. Ja, jag är jättetacksam och jäkligt stolt över de här individerna du nämner här, för det är otroligt bra ledare för oss, och utan dem så hade mitt jobb varit väldigt, väldigt, väldigt tufft. Så att de gör ett otroligt bra jobb. Linus och Andreas är ju våra analytiker som ligger nära både mitt arbete men också coachteamets arbete i sättet på hur vi utvärderar vårt lag, hur vi spelar, utvärderar våra individer. De också hjälper också till i rekryteringsprocess och scouting processen såklart. Så de är otroligt viktiga för oss och gör ett otroligt bra jobb. Tommy inte minst, som bor i Stockholm, som jag tror han landade in på en 170-180 matcher live i år. Du kan aldrig gå på en match på Hovet utan att Tommy är där. Nej. Jag har inte varit på någon match på Hovet de senaste åren utan att Tommy har varit där. Det är hans vardagsrum, Hovet. Så att, han ser extremt mycket ishockey för oss och tittar på spelare på olika nivåer. Allt ifrån till A-laget såklart, vi är mycket hockeyallsvenskan, men också framförallt till vårt hockeygymnasium så tittar han på mycket spelare. Så att Tommy är oerhört värdefull för oss och gör ett grymt bra jobb. Otroligt ambitiös herre med ett gott hockeyöga. Så att vi har jobbat ihop några år nu, och jag är väldigt glad och tacksam att Tommy är med på tåget, precis som Hadelöv och Linus. Så att utan dem så hade mitt jobb varit mycket tuffare. Hur långt bort är du från att ni ska rekrytera en assisterande sportchef, med tanke på att det läggs väldigt mycket jobb för dig? Du har ju en familj du ska ta hänsyn till som behöver din tid också, och dygnet har bara 24 timmar. Hur långt bort är det? Nu har ni lagt resurser ekonomiskt på att höja standarden på J20 J18 med heltidsanställda. Nästa steg måste vara att stärka verksamheten på det sättet att du får en assisterande sportchef.
Ja, men det är klart att det kanske är nästa steg för oss som verksamhet att utveckla den och bygga den sportsliga ledningen och bli ännu starkare och bredare där. Så att det är klart att det är någonting vi funderar på, hur vi ska kunna utveckla sporten och göra. Vi vill också, allt arbete vi gör vill vi göra med högsta kvalitet såklart, och det är ju därför vi har exempelvis Hadelöv och Linus och Tommy runt verksamheten. Det är ju för att vi vill ha så bra kvalitet på alla områden vi gör. Givetvis så behöver vi se över verksamheten, och det kanske är nästa steg för oss att få in någon som kan hjälpa mig ytterligare med vissa saker och frågor. Så att vi får se helt enkelt. Jag tror att Modo var den sista klubben som inte hade bortsett er, och nu rekryterar de ju Dahlin här nu. Tappar jag förnamnet på honom som kom in där. Det är ju Rasmus Dahlins bror som kommer in där. Så det borde vara en kille du har känningar med också, som jobbat nära Frölundas organisation. Han kom nog in lite senare efter min tid där, precis. Men verkar ha gjort ett väldigt bra arbete där, så att det är kul att det kom in lite nytt folk också, om man säger så då, som kanske inte har varit så länge i branschen innan, utan jag tror vi mår bra av det i den här lilla hockeybubblan, hockeyvärlden vi lever i, att det är bra det ibland att komma in lite nytt folk som kanske ser saker och ting på ett annat sätt och utvecklar sporten, så att ibland kan det vara bra med lite olikheter och sådär, så att Du är inne på år 3. Du skrev ett 5-årsavtal. Du var i Frölunda i 13 år. Ser du dig själv längre också? Nu är det ju långt dit såklart också, men det funkar bra för dig. Du bor i Halmstad och pendlar dina mil ner och kan jobba från Halmstad också. Vi sitter för övrigt i Halmstad nu och spelar in detta. Fin utsikt. Men känner du att du kan tänka dig längre än de där 5 åren? Absolut. Jag trivs jättebra, och det är klart att får man den möjligheten så är det ju det är man tacksam över, om man skulle få möjlighet att jobba i den här rollen i en verksamhet som Malmö. Och det, vi får se, det är väl upp till mig att försöka göra ett bra jobb de här kommande åren liksom. Så att vi har kommit en bit på resan, men jag känner väl att jag har satt lite avtryck på Malmö och gjort, men jag känner fortfarande att jag behöver några år till på mig för att sätta fullt ut avtryck, och sen får man väl se vad ledningen i Malmö tycker och tänker om arbete som gjorts de här åren. Men vi försöker göra ett bra arbete varje dag. Vi jobbar många timmar varje dygn. Så att jag är väldigt mycket, jag tänker inte så mycket framtid. Jag har egentligen aldrig gjort det, utan de där 13 åren i Frölunda som du nämnde, de bara rasslade till. Och mitt mantra har väl alltid försökt vara att vara i nuet och försöka göra så bra jobb som möjligt där man är just nu, och sen så får man se vad det leder till och vad som händer i framtiden. Så att nu är vi fullt fokuserade på att göra en bra SHL-säsong kommande år här, så att där ligger fokuset, så får vi se. Ja, jag tänkte nu får vi nästan komma in på det som du har byggt ihop här, för nu har vi babblat en massa annat här under tiden, men det är ju intressant det också. Det märks att du brinner för juniorverksamhet. Ja, men det ligger mig nära hjärtat såklart, och med tanke på min bakgrund också så är det viktigt, och det är otroligt viktigt för att vi ska få ett framgångsrikt herrlag. Så är juniorverksamhet otroligt viktigt, och det är väl någonting som jag har försökt så i Malmö här, att vi behöver steppa upp allting. Vi behöver bli ännu bättre på att ta hand om våra ungdomar och få fram ännu fler egna spelare och som är ännu mer rustade. Det räcker kanske inte bara få upp en, utan vi behöver få upp 2, 3, 4 varje år. Där ska liksom fokuset ligga, och de som väl kommer upp ska vara bra spelare som kan komma in och ta större roller, precis som Anton Wahlberg gjorde exempelvis. Så att, det är en grundförutsättning för att vi ska bli framgångsrika. Så att, och det tar tid, det tar lång tid att bygga en bra juniorverksamhet, men vi har tagit kliv under de här åren rent strukturellt tycker jag. Vi börjar få ihop samarbetet med A-lag och juniorlag på ett bra sätt, och nu har vi dessutom fått in väldigt intressanta ledare som har bra erfarenheter och kunskaper som ska kunna hjälpa oss till nästa steg. Så att, det är en viktig del. Vi tar A-laget då som du har byggt ihop här nu. Det blir en liten förändring på målvaktssidan där Mark Langhammer kommer in i verksamheten. En etablerad och bra målvakt. Lite sämre säsongen som gick. Hur gick det till när ni rekryterade Mark? Ja, där fick vi väl hintar om under säsongen där att han kanske var
på väg bort från Oskarshamn. Och vi har ju alltid gillat Mark. Det är ju målvakt som vi har sett, och framförallt Nihlstorp har sett under många, många års tid. Han har ju gjort en fantastisk resa och varit en toppmålvakt i Europa i både KL och i finska ligan, och gjort VM-turneringar för Tjeckien och så vidare. Så att, det är ju en kille som vi har haft koll på, såklart, och det var ju en supervärvning kan vi tycka när han gick till Oskarshamn. Och sen hade han lite tuffare år i Oskarshamn av olika anledningar, men vi fick möjligheten till att signa han för det här året och även för 2 år. Så att, det är vi jätteglada för, att få in en målvakt av den kalibern. Och han ihop med Danne känns som ett väldigt bra målvaktspar i SHL, skulle jag säga. Som kunde komplettera varandra på ett bra sätt, där Mark har lite mer erfarenhet från olika ligor i Europa, från landslagsspel på allra högsta nivå. Och Danne kommer ju som, ja, han har samlat på sig mer och mer för varje år och fick nosa på lite landslag i fjol och har visat att han i sina bästa stunder håller väldigt, väldigt hög nivå också. Så att, jag tror att de två, kan de sparra varandra på träningarna varje dag, så kommer det vara ett väldigt bra målvaktspar. Det var en klok individ som sa till mig att Daniel Marmelind är som absolut bäst när han får jaga någon lite mer etablerad. Att då är han som absolut starkast när han känner att han jagar någon. Mm. Vad känner du kring det påståendet? Ja, det kanske ligger något i det. Han jagade väl Oskar en gång i tiden. Och gjorde det jäkligt bra när han fick komma in och spela där i slutet på säsongen. Så att det kan nog vara så. Så att vi får se vad som händer i vinter här. Men det kommer bli hård tävling om det, såklart. Det är 2 bra målvakter. Sen bygger ju mycket målvaktsspel på ett bra försvarsspel också. Ja, kanske. Ja, det är helt rätt. Nej, men så är det. Det ena är det andra. Och vi behöver ju ha ett bra försvarsspel över hela isen som bygger vårt målvaktsspel, givetvis. Det så är det. Bra forward som gör ett bra jobb hemåt. De bygger bra backspel så att backarna kan se bra ut. Och vice versa, de kommer också påverka målvaktsspelet. Så att allting hänger ihop, givetvis. Ja, det är inte bara backar men som ska jobba försvarsmässigt. Det ska ju alla göra, men vi kan gå in på backarna i alla fall. Som du kommer börja faktiskt på 9 backar om det inte händer någonting här i sommar med draft och så vidare och signings så småningom med Dominik Badinka. Kommer du alltså börja på 9 backar, och försäsongen kommer väl vara 9 backar oavsett? Ja, men exakt. Vi får ju se helt enkelt med Badinka här vad som händer nu. Draften är här om ett par veckor och ja, högst troligt kommer han gå ganska högt i draften, och vi får se om någon signar han och sen den klubben som eventuellt gör det, vad tycker de och tänker de och sådär. Så att det är en hel del frågetecken kring det. Sen hoppas vi såklart att Dominik blir kvar i verksamheten, för det är en otroligt duktig back som vi gillar starkt, och han visar i fjol att han kan spela på en hög nivå och fick stort förtroende där. Så att det är lite frågetecken, men vi får se vad det tar vägen. Men vi har tagit lite höjd där med tanke på att vi inte riktigt vet där. Det är den här bredden i truppen du kommer in på. Ja, men vi kände väl i fjol att vi vet, tittar historiskt sett på en SHL-säsong, så tror jag att de flesta lagen använder upp mot kanske 10-11 backar när man summerar en säsong sen. Så att vi kommer vara beroende av alla de här individerna. Sen så klart att det blir konkurrens om speltiden, vilket jag tycker är sunt. Ska man vara ett framgångsrikt SHL-lag så behöver det finnas en hög tävlingskultur i gruppen. Och det gäller att kunna prestera på en bra nivå för att få spela. Så att det ligger också i planen att vi vill ta nästa steg kring de sakerna. Utifrån så är det sista nyförvärvet in, vi kan gå på honom direkt, Robin Salo som kommer in. Vad kan du säga om Robin Salo? Alla som följt SHL vet ju att han var en väldigt framstående back i Örebro. Vad har hänt sedan dess? Sen dess har han varit i Nordamerika, tillhört Islanders organisation. Han har varit uppe och nosat på lite NHL-matcher, men spelat mest i farmalaget. Det är en back som är otroligt skridskostark. Bra på att ta fram pucken i banan. Lugn med pucken, hitta spel. Väldigt duktig längs offensiv blå linje. Skicklig powerplay, inte minst från pointposition. Bra skott, bra på att fejka, röra sig, hitta spel, hitta skott, få igenom skott från blå linjen. Det är en gedigen back. Ja, du har fått in en kanske partner till honom i Lassie Thompson som du plockade tidigt också. Var det i
november du signade honom, eller? Mm, det kan nog ha varit någonstans där. Fick möjligheten att ta ett tidigt läge där. Jag gillar Lasse, jag har sett han i många, många år. Ända sedan han egentligen var JVM-spelare med finska laget och var lagkapten där, så har vi följt han intensivt där. Och det är right back, väldigt rörlig. Också bra med pucken, ser spelet bra, hittar bra passningar, fullsam som sagt, och bra skott längs den offensiva blå linjen också. Så men tävlar hårt i det spelet utan puck också, så att en väldigt intressant back skulle jag säga. När jag YouTube skartade honom, det ska man inte göra för då plockas ju bara godbitarna fram, men jag tyckte hans rörelsemönster över blå linjen påminner mycket om Jonathan Pudas. Ja, det kan nog stämma lite i rörelsemönstret där. De ser lite sådär, dansar runt på isen lite grann och väldigt, väldigt mjuka i sina rörelser. Så att, men det är en väldigt spännande back i en bra ålder också. Han har gjort en resa där borta, så han har på sig erfarenhet, men har många, många bra år framför sig. Så att, vi är väldigt glada att vi får möjlighet att jobba med Lassi. Vi kan gå vidare på det finska spåret. Teemu Kivihalmi är ju kvar också i backbesättningen. Han fick ju nytta av ungefär halva säsongen, kan man väl säga. Säsongen som gick blev ett avbrott mitt i, och det var kanske ingen slump att det bögade lite ut för när ni tappade både honom och Mattias Lassen. Nej, men exakt. Jag tycker Kivihalmi var extremt bra inledningsvis där och visat stora avtryck. Blev skadad i november, sista matchen mot Örebro inför landslagsbreket där. Och sen var han borta i stort sett 3 månader. Så att han blir ju nästan som ett nyförvärv. Så det ska bli kul att få se om vi kan få Kivihalmi att spela en hel säsong och vad han kan uträtta då. För jag tycker att han har höga nivåer i sitt spel och också extremt skridskostark och har förmåga att kunna slå sin spelare, inte minst i anfallszon, vilket gör att det öppnar upp sig ytor och möjligheter. Så att det blir kul att få jobba vidare med Teemu. Kan man fortsätta göra den där slå sin gubbe fortfarande, eller slutar folk på den till slut, eller? Ja, men de vet väl vilket håll han går nu, men då kommer han väl sticka åt andra hållet, så att han är ju listig, så att men han är kvick i de där momenten där, så att ja, han är duktig. Om vi tittar på nyförvärvssidan också, så kommer ju Hugo Jonasson in. Jag följde honom väldigt nära i kvalspelet och hade väl fått lite indikationer också redan då på att han skulle till Malmö om det blev så att Oskarshamn åkte ur. Det är ju en stenhård spelare, född 03, så han är ju fortfarande väldigt ung. Ja, absolut, han är ung och väldigt utvecklingsbar och har ju en profil som är lite mer åt defensiva hållet och spelar gärna hårt om tillfälle ges. Han backar inte undan, utan jag gillar den där glöden han har en otrolig passion ute på isen och tävlar stenhårt i närkampsspelet, så att han kommer kunna bli en riktigt häftig SHL-spelare över tid, och tyckte han gjorde det bra i Oskarshamn i år och växte in i det mer och mer och fick ganska stor roll och stort förtroende där. Så att, jättekul att ha Hugo här. Det är ju just en sån spelare som jag kan tänka mig att Bert Robertson kommer att uppskatta enormt mycket att jobba med. Varför tror du det? Jag tror att Hugo också kommer uppskatta Bert Robertson som ledare, att det kan hända lite grejer där. Absolut. Nej, men Hugo är härlig. Han är en härlig individ och han kommer köra både på träning och match. Liksom. Det kommer inte vara, det är inga bromsspår där, så att det kommer bli riktigt kul. Josef Berg kommer också in. Är det en liten backup-ersättare för Badinka? Ni har värvat honom, för den kom ändå in relativt sen på en typ redan färdig backsida. Eller hur ser ni på Josef Berger där som ni plockar in? Jag såg honom ganska mycket i slutspelet, och jag vet ju att din man på Hovet också såg honom väldigt mycket där när Mora spelade mot både AIK och Djurgården. Mm-hmm. Ja, men vi har ju följt Josef i flera år egentligen. Vi har väl varit där och nosat även tidigare säsonger lite grann. Men vi tycker att någonstans nu
nu är han redo att ta steget till SHL. Vi tycker att han gjorde en riktigt bra säsong i Allsvenskan och tyckte han utvecklades till en av de bättre backarna i den här ligan. Han har en exceptionell skridskoåkning. En riktig skridskovirtuos som flyger fram på isen. Och, jag tycker också att han har tagit kliv i spelet med puck, utvecklat de delarna. Han har blivit mycket rejälare i det defensiva spelet och börjat sätta ihop sitt spel på ett bra sätt. Och han gör det förbaskat bra på allsvensk nivå och vi vill nu hjälpa Josef till att kunna ta det spelet in på SHL-nivå och kunna liksom spela på de styrkorna även där. Och han har ju inte varit på den nivån innan, så att det kommer säkert bli lite akklimatiseringsperiod, men vi är säkra på att det är ihop med ledning under Bert där som får driva han varje dag, så kommer han utvecklas till en jäkligt bra back för oss över tid. Så att, jättekul att få in Josef i verksamheten. Det är slut på stabbiga backar, det märks ju när du sätter ihop din backsammansättning. Jag gillar backar som kan åka skridskor. Jag har väl en förkärlek till det. Och man är uppväxt med Sigge Svensson i Leksand en gång i tiden, så att man gillar backar som kan åka skridskor och flytta sig på isen. Så att, sen är det inte bara de sakerna, utan också att de givetvis ska kunna spela med pucken. Vi vill vara ett passningsorienterat lag som spelar med possession. Så att, det finns vissa olika grundattribut som vi tittar på när vi tittar på spelare, såklart. Så att, vi är nöjda med de spelarprofilerna vi fått in där på backsidan. Du har ju andra kvar också sen tidigare, en sån som Jakob Galvas. Han är ju faktiskt fortfarande bara 24, ska fylla 25 år. Han är ju ändå relativt ung fortfarande. Kändes ju som en väldigt etablerad spelare när du tog in honom, och nu har han fått sitt år i SHL. Du måste ju kunna få ut mer av honom. Ja, men jag tycker han växte under säsongen. Jag tycker han visade mer och mer ju längre säsongen led, att han växte in i kostymen och började sätta avtryck. Och hade väl en borta någon månad där i december, januari. Jag tror han blev sjuk där och borta en längre tid. Var det så illa så det var en lunginflammation han åkte på? Ja, stämmer. Så att han fick ju lite säsongen packad där liksom, men det finns mycket saker i Galva som jag gillar. Också mobil skridskoåkning, bra passningsspelare. Behöver bli ännu aggressivare i spelet utan puck och behöver också våga ta ännu mer initiativ med pucken, och det tycker han visade glimtar av. Så att han är en jätteduktig back, och han gjorde ju rätt så många landslagsturneringar för tjeckiska landslaget under fjolåret här. Så att det är en gedigen back. Johan Ivarsson är ju lite av veteran i backbesättningen. Han och Kiwi Alme är ju 95 år båda två, så de är faktiskt de äldsta backarna du har. Det känns ju nästan hemskt att säga det, att man är 95 och är de äldsta i backbesättningen. Men Ivarsson har ju gått och blivit en rutinerad individ. Nej, men åren går, det blir ju så. Nej, men Johan tycker jag, han kom från SSK i fjol, från Hockeyallsvenskan, och växte in successivt in i SHL. Började kanske lite trevande, men efterhand tycker jag han gjorde det riktigt, riktigt bra. Och visade att han klarar av att spela mot alla lag och mot de bästa forwardsna i ligan. Och det är också en back som inte lägger några fingrar emellan, utan står det någon i vägen så kör han gärna på dem. Står han för säsongens fulaste tackling mot Timrå hemma också, eller hur? Avstängningen där, den kan man väl diskutera. Vet jag att ditt blodtryck inte var vad det borde vara. Fy fan, på upplösningstillstånd där, och jag vet inte. Jag satt på tåget hem till Halmstad där på kvällen, fick väl något samtal från Lärking eller något mejl från Lärking där, och sen så att var man inte helt glad och nöjd kanske. Nej, så är det ibland. Det är en del av det. Men du på backsidan, Adam Ollas Mattsson hade ju faktiskt kontrakt. Vi måste ju lyfta upp den också, att en spelare som har kontrakt hamnar hos en konkurrent. Det var ju toppback förra säsongen. Vad ger det för kvitto för Malmö Redhawks att er bästa back vill spela en annan SHL-klubb? Jag tycker det är ganska odramatiskt egentligen. I Adams fall var det ju faktiskt som så att han hade en out för schweiziska ligan, och han var väl nog ganska inställd på att han skulle till Schweiz, och vi hade en bra dialog både med Adam och hans agent i det fallet.
Sen blev det inte Schweiz, och någonstans tror jag han kände efter säsongen att han hade varit ganska inställd på att göra någonting annat efter det här året. Och när det inte blev det så ville han helt enkelt hitta en ny miljö, hitta en ny utmaning och hitta en ny motivation. Och en spelare som kanske inte riktigt känner fullt ut i våra miljö som har varit över tid. Det är klart att det är olyckligt, det är inget man strävar efter, men när det blev som så ja, då fick vi hitta en lösning på den situationen. Och jag tror att Adam blev nöjd, Färjestad blev nöjda och vi blev också nöjda. Vi fick chansen att ja, stuva om laget lite grann och titta på något annat. Fick du en bra peng av Wallin? Var du stenhård i förhandlingen eller? Nej, det kan jag inte påstå. Jag tror att alla parter var nöjda. Så att, ja. Du hade chansen att dra in lite deg där, men någonting drog du väl säkert in? Ja, men såklart vi gjorde det. Det är ju inte bara att släppa en spelare som är under kontrakt. Inte en spelare på den nivån såklart. Där fick vi ju givetvis en viss kompensation, absolut. Så att så är läget. Så tycker vi hanterade situationen som uppstod på ett klokt sätt. Och löste det på ett ganska snabbt och effektivt sätt också. Så att jag tror alla parter var nöjda. Så kan vi gå på forwardsidan också. Vi kan börja med centrarna där. Och ska vi kasta in Henrik Appala som center i det bygget du har satt ihop här nu? Är det det som är tanken eller? Ja, men vi kommer nog testa Henrik där. Vi har haft en dialog kring det och han är jäkligt nyfiken också att testa det. Och det är en otroligt spelskicklig spelare som är duktig på att hålla i pucken och se spelet och hitta spel. Och vi vill att han ska ha mycket puck. Sen om det blir att han spelar center eller vinge, det får vi se. Men vi känner att det kan vara värt att göra ett försök och testa. Och vi lyckades väl med Janne i fjol som inte heller hade spelat center sedan många, många år. Har Appala spelat center tidigare? Ja, inte i någon större utsträckning, men lite grann. Men han har ju haft tankar på det här ganska länge, men det är ingen som har vågat ge han möjligheten. Så han tycker det är kul att vi vill ge han möjligheten och chansen, för att han har själv gått och tänkt på det, men det är ingen coach som har vågat göra det hittills. Så att, vi kommer nog våga testa i alla fall, så får vi se. Om mina källor är väl underrättade, ibland är de det, så är detta precis som Kivihalm, en spelare som du varit på och nosat lite på tidigare men inte lyckats lösa. Är det så eller? Det kan vara så. Nej, men det är klart att Henrik var ju en spelare vi tittade på redan i fjol. Redan under höstsäsongen när vi ville addera en spelare in i truppen så var ju Henrik en av de spelarna vi tittade på. Men då valde han att åka till Schweiz och sen har vi hållit kontakten sen dess och följt han där nere. Så att, det är en skridskovirtuos. Han är inte så stor men jäkligt kvick. Kvicka riktningsförändringar, bra blick för spelet och en riktig lirare. Robin Hansel är också en lirare som kommer in, passningsskicklig spelare. Kan luckra upp i powerplay, det är väl därför ni plockar in honom. Plus att jag kan tänka mig att ni vill åt lite rutin också i ett relativt ungt lag. Ja, men han har ju verkligen erfarenhet, Robin. Han har ju varit inte minst i KHL i många år. Sen är det ju en fördel för oss att en kille som har varit i SHL under 3 säsonger och kan ligan. Och varit en högproducerande spelare i ligan och gjort det väldigt bra uppe i Timrå. Så att, men hans professionalitet och ledaregenskaper, det är klart att vi kommer att må bra av det. Så att, sen är det ju en otroligt skicklig passningsspelare och var väl den spelaren i ligan som hade flest första assist den här säsongen som var. Har lite av Jannes kvalitet just att kunna locka till sig press, motståndare för att hitta ett spel och öppna upp en yta och tid för någon medspelare. Så att, det är en duktig, duktig spelare. Jonna Ikonen kom också in. Fick känslan lite grann av att det där var en hyfsat tidig rekrytering. I alla fall i slutet av förra säsongen så hade ni klart med honom. Vad säger du om Jonna Ikonen? Inte jättestor? Nej, inte så stor. Men en kille som jobbar stenhårt på isen. Åker otroligt mycket skridskor. Och tävlar i varenda närkamp. Och otroligt listig på att slå sin försvarare in på kassen. Och han är stark runt och framför målet. Och har gjort en hel del mål i de områdena. Sen är det en kille också som kan skjuta pucken, inte minst i powerplay. Men det är också en spelare som är pålitlig i det defensiva spelet. Som är användbar i spelet i numerärt underläge. Och också stänga matcher 5-6 och så vidare. Så att det är en ganska
allround spelare som är användbar på många olika sätt. Och det är en kille som jag sett i Ilves nu i flera säsonger, och jag tycker att han har varit extremt bra i de matcherna när det har varit lite viktigare matcher, och inte minst i derbymatchen och så vidare när de möter tappare kanske, och när det är lite mer på spel, då kliver han ofta fram och är en viktig och duktig spelare. Så att känns spännande att få in en kille i den åldern, och han har inte varit utanför Finland tidigare, så att det ska bli kul att få ge den möjligheten i SHL. Ilves vattnen känns som du har fiskat en del i. Du har många med bakgrund där. Du har Happala, du har Ikonen, du har Thomson, du har Langhammer som har varit i Ilves. Och så var ju Robin Alvars där från tidigare också. Så att där är ju mycket Ilves-kopplingar i det här laget. Ja, men det har väl blivit så. Eller slump antar jag. Ja, det är klart att det är det. Det finns ju inte så att man åker dit och försöker bara fiska deras spelare, utan det Ilves har en bra verksamhet och det är ett bra lag i Finland. Det är klart att de har haft många duktiga spelare genom åren, och det är väl av den enkla anledningen att det är en bra verksamhet, så att många spelare har touchat deras verksamhet genom åren, och på så sätt så har det också blivit så här i det här fallet, att det är många som har en anknytning dit. Ja, då får vi se när Tommy Ticka från HV ansluter, eller Jonas Gunnarsson eller vad det nu kan tänkas vara. de har avtal. Nikola Pašić kommer ju också in från Luleå. Han var ju väldigt, väldigt bra i Södertälje. Men sen var han väl ändå helt ok i Luleå. Men vad var det som hände där? För att han bröt ju med Luleå och åkte söderut istället. Ja, det är svårt att säga vad som hände. Men han vill väl söka sig till en ny utmaning. Och var väl överens med Luleå om det. Så att, och vi har gillat Pašić sedan länge. Jag tror jag såg han första gången i Scandinavian Cup igång i tiden. Han var väldigt, väldigt ung och kom från Gislaved. Och tror jag var inlånad till Linköpings U16 möjligtvis. Där såg han nog första gången. Så att, men det är en kille som står för mycket finess. Skicklig spelare, duktig på att hålla i pucken, duktig possession-spelare, har playmaker-egenskaper men kan också skjuta pucken. Så han har fina saker som vi känner att vi vill locka fram och ge möjligheten att spela på de styrkorna ihop med att jobba hårt såklart. Så att, vi är glada att vi lyckades få hit Nikola till vår verksamhet. Otto Stenberg, en spelare du också känner till såklart. Jag vet inte hur mycket du hade med honom att göra i Frölundas verksamhet när du var assisterande sportchef. Han var ju på väg uppåt i systemet då. Man pratar ju väldigt tidigt om den här 05-an, den här stora talangen som var på väg upp i systemet. Jag minns att det var i Strömstad för ett par år sedan, och redan då var Fredrik Sjöström på att tassa kring honom. Sen kommer det ju en 05-a här och så, som var Otto Stenberg då, och sen har han varit uppe i Frölundas ungdom, eller i A-lag här nu, men det har inte slagit helt väl ut. Han har inte varit dålig på något sätt, men det har inte blommat så som man kanske förväntar sig, eller? Nej, men det är väl en ganska talande bild som du säger, att han står ju någonstans inför det här steget att bli en etablerad SHL-spelare fullt ut först och främst här. Vi har följt Otto under många, många år, och vi har gillat han hela tiden. Det är en spelskicklig spelare som jag tycker också tävlar jäkligt hårt på isen och kombinerar de två egenskaperna på ett bra sätt. Sen han saker i sitt spel som man behöver utveckla för att kunna spela sitt spel på SHL-nivå. Och det är ju precis där diskussionen ligger med Otto i samtalen med våra coacher idag. Hur ska vi kunna hjälpa han för att utveckla de delarna för att kunna få ut sitt spel på SHL-nivå nu? Det är ju det han ska göra det här året. Sen ska han till NHL i framtiden, vilket är planen, och sen Klois plan såklart. Va? Men vi vill ju hjälpa han till att ta det här steget nu, och tycker han visar i Hockeyallsvenskan att det är en bra spelare, och han klarar av att spela sitt spel på den nivån. Sen finns det saker som skiljer mellan Allsvenskan och SHL som gör att han behöver jobba med vissa saker för att bli bättre på det, och framförallt täcka pucken och klara av närkampsspel, sargspel kanske framförallt, för att kunna hantera det på SHL-nivå på ett klokare sätt. Så att, där ligger planen, och lyckas vi få upp det på Otto och han kan lära sig de sakerna på ett ännu bättre sätt, så är det ju inget snack om att det kommer vara en tillgång för oss. Vad säger det om karaktären när han kanske är den spelaren som störde Brynäslaget absolut allra mest, och det var den som var den mest genuina kramen efter att de var färdiga mellan typ honom och Johan Larsson, med all den erfarenheten han har, att det här var en spelare som satte lite, gick in i köttet lite grann på Brynäs under slutspelet. Ja, men Otto är ju
utanför isen, kanonkille, grymt bra, härlig individ, schysst kille. Och sen när man väl kommer ut på isen, då är det tävlingsjävlar, och då kommer den där tävlingsjävlen in i honom, och det kan man ju älska att se. Och en ung kille som tog för sig på det sättet, det är sådana viktiga matcher där, det är klart att det är bra egenskaper som vi verkligen uppskattar och gillar. Peter Westerhem kommer in också från Mora, var väl lokomotivet med i Norrbaggekedjan där med det var ju Brantsäng Nygård och Noah Sten där, som förut älskade jag Noah Sten i slutspel. Det var ju nästan den jag blev mest förtjust i där. Så man kan väl säga på de här norrmännen så är väl Noah Sten den som hade kunnat gå in i SHL på studs. Brantsäng Nygård är den som kommer bli bäst, alltså i NHL och så vidare. Och Peter Westerhem kanske är den som är mest nyttig över tid på de tre. Och skulle du, är det rätt beskrivning eller? Ja, men det tycker jag. Det är ju var en extremt intressant kedja att se, tycker jag. Väl ihopsatt. Tre unga killar som har olika styrkor i sitt spel som kompletterar varandra och byggde en bra helhet. Och där, som du säger, Noah Sten var kanske den som var den riviga och banade väg och drev på kassen och bra genombrottsspelare. Brantsäng har ju ett fantastiskt skott och en bra insidespelare, så ska kanske vara sist på pucken och skjuta pucken så mycket det går. Medan Petter då, som vi har i vår verksamhet nu, är ju den här spelintelligenta herren som ligger steget före och kan sätta upp passningar och vända och vrida och trä in puckar och göra sin omgivning bättre. Så att och Petter jobbar också jäkligt hårt i spelet utan puck, så att jag tycker han det är en otroligt smart hockeyspelare, och kan vi fortsätta utveckla hans spel och hans fysik. Det är en ung kille som spelade extremt mycket matcher den här säsongen som var. Både med Moras A-lag, J20, han spelade JVM, han spelade med AVM, med Norges herrar. Så att, han har haft mycket den här säsongen som varit, så att kan han lägga lite timmar i gymmet här nu och bygga upp sin fysik också. Så det är ihop med hans hockey-IQ så kommer vi ha en bra spelare där i många år. Just det här med gymmet är du inne på, blir det lite projekt för er likt Albert Sjöberg som ni investerar väldigt, väldigt mycket tid i gymmet under hösten och byggde upp honom rent fysiskt? Är det lite den resan ni ser i Petter Westerhem också? Ni skrev ju 3 år med honom. Absolut. Nej, men det är klart att nummer 1 det här första året blir ju, det blir en viktig del för honom, att för han ska kunna spela på sina styrkor i SHL så behöver han göra ett jobb där, såklart. Och det arbetet är redan igång. Han svettas för fullt in i gymmet och kör där. Så att, men det är klart att de här unga killarna, det tar lite tid, och Petter är fullt medveten om det och han är ödmjuk inför det som komma skall. Så att jag är ganska övertygad om att det kommer bli en bra resa ihop framöver här, och över tid så kommer vi ha en otroligt smart center i vårt lag med Petter. Men det är som center du tänker honom, inte som ytterforward eller? Nej, på sikt är det ju att han ska vara en center. Jag tycker han har alla de attributen för att vara en bra center i den här ligan. Sen vet jag också att vägen dit som ung spelare är kanske att man får kanske gå på kanten vissa matcher och man får mixa lite grann innan man hittar rätt och kan spela det spelet fullt ut. Men han har absolut alla attributen som krävs för att kunna bli en duktig center i den här ligan. Det är väldigt tufft som ung spelare att komma upp och bli center direkt. Anton Wahlberg är ju center i grunden, har inte spelat en match som center i Malmö Redhawks A-lag. William von Barnekow har väl också lite center-egenskaper i sig. Har visserligen spelat center också, men har fått spela ytter också. Det är lite grann där man nästan alltid börjar. Ja, men så är det faktiskt. Det är väl lite vägen in som ung spelare. Ska du spela i SHL som center så krävs det ganska mycket av dig. Och innan du kanske är fullt redo för att hantera kanske spelet i egen zon och närkampsspel, sargspel och sådana delar, så kanske vägen in är att man får börja via vinge och ta det den vägen. Liksom. Så att det är ganska naturligt steg för de flesta unga killar som kommer upp i SHL. Var det inte aktuellt att göra William von Barnekow till utpräglad center nu när innan ni värvar Happala som nu ska testas som center? Ja, men Barnekow är en som vi diskuterar, att vi vet att han kan spela center också och göra det riktigt bra. Han visar i fjol att han kan hantera de sakerna, så där har vi ett alternativ också i centerposition. Det är ju samma sak med Thomas Berg Poulsen. Han spelar ju center i Norge innan han kom till oss. Nu har han spelat wing hela det här året, men vi vet att också han klarar av att spela center också, så att det är bra att ha lite alternativ på den positionen. Ja, om man tittar igenom Elite Prospects på er trupp så Nikola Pasic står ju angiven som center, Albert Sjöberg står angiven som att han också kan spela center, Otto Stenberg kan spela center.
Hur länge sedan är det alla de här killarna spelade center egentligen? Jag tror att Pasic spelar nog center en hel del tidigare år som juniorspelare, och även Otto har spelat center som juniorspelare. Sjöberg tror jag däremot han har varit wing mestadels faktiskt, vad jag känner till i alla fall. Så att. Mm. Och vi har en ytterforward också som kom in i Linus Öberg som kommer väl lite, kan man säga, kantstött efter en inte helt friktionsfri tid i Frölunda innan dess 3 år som rullar på väldigt bra i Örebro. Ja, men han har ju, trots att han är ganska ung, så har han ju faktiskt spelat SHL nu i 4 hela säsonger. Våra 3 jättebra säsonger i Örebro tycker jag, och Linus har sina styrkor i insidespelet, spelet framför mål och tävla stenhårt i de situationerna, närkamperna runt kassen, och ha ett riktigt bra skott. Det är en kille som vi vill ska vara i de ytorna och få skjuta pucken så mycket det går. Så att, sen hade han väl lite tuffare år i Frölunda i år, men nu fick vi möjligheten att kunna ta hit Linus och fortsätta jobba med honom. För våran del så känns det jättekul att få in en kille, en svensk kille i den åldern med de egenskaperna. Så att, det är vi glada för att vi lyckades kunna få lösa det. Bra skott i powerplay. Väldigt bra skott i powerplay. Det tycker jag. Och är han den högerskytten som har bäst direktskott, skulle du säga? Skulle nog kunna vara det, faktiskt. Han har ju visat i Örebro att han är nästan god för 13, 14, 15 kassar per säsong. Liksom. Så att, gjorde 17 i säsong? Ja, så att han har otroligt bra one-timer och kan skjuta pucken. Där, så att, får han stå där och skjuta x antal puckar så kommer det nog rassla till lite i Malmö Arena. Kan man tänka sig att det är han och Joona Ikkonen som har varsin position till vänster i powerplay, eller? Ja, men de är väl heta kandidater till det kanske, absolut. Sen har vi Lasse Thompson också som rightback som har en jäkligt bra buss också och bra one-timer. Så att, det är väl lite hur man vill sätta dem i positioner där. Men det lämnar jag över till Jens Nilsen. Jag tycker att han är bättre på att sätta ihop det än vad jag är, tror jag. Så att. Men lite nyfiken är du när det ska sättas ihop, såklart. Men de får chansen i en match. Sen så får vi se. Går det inte så kommer jag gå ner och skissa upp det åt dem. Men Lasse Thompson, ser du mer som en... Är det mer än Sandin Pellika eller mer än Jonathan Pudas i powerplay? Jag tycker han kan spela på båda de positionerna. Och det är väl det vi får se lite grann, exakt vad som passar bäst och hur vi ska få ihop 2 bra PP-uppställningar. Vi känner att vi kommer kunna ha, med de spelarna vi satt ihop, så kommer vi kunna ha 2 bra powerplay-uppställningar med bra alternativ på point-position och sådär. Så att det återstår att se exakt hur det kommer att se ut. Vad har ni för folk som ska stå framför kassen då? Om man tittar på er trupp i stort i powerplay, det händer med Karl Persson kanske? Ja, men Händemark är ju duktig på kassen där, absolut. Det sen beror på lite på hur man ställer upp powerplay-spelet och vad man söker och vilka varianter man är ute efter och vad man vill ha skotten och så vidare. Men Händemark är väl en av de bättre i ligan på att stå framför mål och var de kassen där, såklart. Så att, det är ett bra alternativ. Karl Persson, vad ser du honom i det här lagbygget? Han var ju framstående säsongen som gick och har ju hela tiden ökat sin poäng och målskörd varenda säsong som har gått och är ändå uppe på tassar på toppspelarnivåer i poängskörden. Nej, men det är samma sak där. Vi vill fortsätta bygga Kalle i hans spel. Han ska ju ha lika stor roll och delaktighet i vårt spel som han hade i fjol. Så att, sen kommer han få spela med ny omgivning. Han spelade mycket med Janne och Pajen i fjol. Så att nu kommer han få spela en ny konstellation. Men vi vill ju fortsätta få ut max av Kalles spel och tycker han tog steg i fjol. Men vi är inte riktigt nöjda än, och det är inte han heller, utan han vill ta nästa steg hela tiden. Men det var ett stort steg i rätt riktning i fjol, tycker jag. Så att det ska vi bygga vidare på. Kalle är en otroligt duktig spelare. Vad ser du Axel Sundberg i det här lagbygget? Axel är ju en duktig spelare på framförallt insidespelet. Jag tycker han har också ett riktigt, riktigt bra skott. Där har du också ett bra alternativ på att skjuta pucken. Och Otto kommer ju, eller Axel kommer in i strax innan transfer deadline. Och i det läget så kommer han från Örebro. Hade väl haft en lite tuffare period där. Inte haft så mycket istid. Vi var en period där det var lite skarpt läge för oss. Så det var en tuff situation för Axel att komma in där för oss. Vi kanske inte riktigt fick möjlighet att spela gången fullt ut så mycket som vi hade velat. Jag tycker ändå han gjorde det helt okej. Sen var han tvungen att vila matchen mot Örebro. Den fick han inte spela på grund av att Örebro inte ville det.
Så då fick han pausa en match. Och så att det vart väl inte riktigt det här flytet i den säsongen som var. Men Axel jobbar stenhårt just nu på gymmet. Han är otroligt vältränad, bra fysik. Otroligt seriös kille och samma sak där. Han vet också vad han behöver addera i sitt spel för att kunna få ut det han gjorde bra på allsvensk nivå i året i Mora exempelvis. För att få ut det spelet på SHL-nivå så har han vissa saker han behöver jobba med i sitt spel och det är han ganska medveten om. Så att, nej, det ska bli intressant att se. Det kommer bli konkurrens om platserna. Bör vi prata så mycket om Knatte och Fnatte, höll jag på att säga, Forsberg och Olofsson? Ja, men det tycker jag. Jag tycker det är, man ska inte ta dem för givet. Det är två fantastiska spelare. Jag tycker de är otroligt viktiga för oss. Foppa med sina ledaregenskaper och bryr sig otroligt mycket om vår verksamhet och vårt lag. Så att, det är en kille som alltid jobbar hårt. Spelar uppoffrande, duktig i penalty killing inte minst. Och en bra smart center i ligan. Och jag tycker Olofsson, om vi ska prata om Johan också, så tycker jag han gjorde en fantastisk säsong i fjol. Där han utvecklade spelet med puck och blev ännu mer bidragande i det offensiva spelet. Han är otroligt duktig på possession-spel, att hålla i pucken och driva spelet framåt i banan. Så att, det är två killar som jag tycker de är viktiga för oss, såklart. Och samma sak där. De är lite äldre nu, men vi vill fortfarande att de ska också kunna ta nästa steg. Det är också viktigt för att laget ska bli framgångsrikt. Johan Olofsson gjorde ju faktiskt 23 poäng säsongen som gick, och med tanke på det mindset man kan få in med honom inför säsongen så var det ju en väldigt bra poängskörd på honom. Absolut, verkligen. Jättekul för Johan, han förtjänar det verkligen. Och jag tror att han kan bli ännu effektivare i det offensiva spelet och kunna ta pucken ännu mer mot mål och vara ännu mer om ytorna runt kassen. Jag kommer ihåg något mål han gjorde när han bröt sig in och åkte in i slottet, tog ett skötet skott, det blev en retur och han fortsatte in och tryckte upp den i nättaket. Och vi vill se han också att våga bli lite mer attackspelare, inte bara hålla sig på utsidan utan också mer attackera in i de centrala ytorna. Jag tror du menar Färjestad hemma i början av säsongen faktiskt. Det kan stämma. Ja. På tal om Färjestad så gjorde han nog sitt första direktskottsmål under, han varit här 7 säsonger och Färjestad borta tror jag han ersatt Pajunjem i den matchen. Så han har ju det också. Frågan är varför han plockar fram det oftare. Han tog chansen i powerplay. Det kanske han som ska stå där ju. Ja, man vet aldrig. Ja, det är mycket spelare som, eftersom du har byggt så brett så är det mycket spelare som tampas om de här powerplayplatserna också. Det är väl 8 forwards kanske eller 7 som spelar powerplay. Det kommer att bli ett jobb för tränarna att hålla alla nöjda och glada. Ja, men det är ju därför de är anställda. Något får de göra. De kan ju inte bara sitta där och dricka kaffe på dagarna. Utan de får ju faktiskt göra sitt jobb och försöka få ut det bästa av laget. Så att, nej då, men det kommer att bli bra. Och vi någonstans ligger det här också lite grann i hur vi vill bygga laget. Och den planen vi har, vi vill driva upp tävlingskulturen. Att vi vill att det kommer bli mer tävling om platserna i laget. Sen vet alla spelarna, de har en plan och en roll, vad de ska göra och vilka styrkor de har i sitt spel. Men vi behöver också någonstans få igång den här tävlingen kring varje plats. Det är inte bara att hålla sig frisk och komma ner till rinken och så får man spela hur mycket som helst, utan man gäller också ett starkt bidrag ute på isen och hjälpa laget för att vinna hockeymatchen. Freddy Larsson och Hjalte Kruse Thomsen sist då, som har A-lagskontrakt, eller har Freddy Larsson ett A-lagskontrakt eller ett utvecklingskontrakt? Utvecklingskontrakt. Vad innebär skillnaden på det, ett rookie-kontrakt? Ja, det är ett mellansteg mellan junior och rookie-kontraktet där, så att han ingår i våran trupp men och kanske inte fullt ut den ersättningen som ett rookieavtal motsvarar exempelvis. Vad är planen för dem då? Planen för båda de killarna är utlåning, antingen till Hockeyallsvenskan eller Hockeyettan. Så de ska ut och spela seniorhockey det här året och stå på tillväxt och finnas till förfogande vid perioder när vi behöver få hem dem för spel, kanske vid vissa skadeperioder och så vidare. Men de ska ut och utveckla sig och lära sig spela seniorishockey och tampas med män. Oavsett om det är Allsvenskan eller Division 1 så är det, kommer det vara bra miljö för dem och få anpassa sitt spel och klara av det på den nivån för att sen kunna komma in och spela hos oss. Så förhoppningsvis kunna ta ett kontrakt eller ta en tröja till kommande år efter det. Hur bra står sig den södra hockeyettan kontra Hockeyallsvenskan skulle du säga? Jag tycker att det är många lag i den serien som definitivt skulle kunna spela i Hockeyallsvenskan. Botten i Hockeyallsvenskan och toppen i hockeyettan där i södra är ganska jämn skulle jag vilja säga.
Så om de spelar Rocketan så behöver det inte vara dåligt för att steget upp till SHL ändå är två divisioner, eller? Nej, absolut inte. Jag tror också att sannolikheten att de kommer få spela lite fler minuter per match och kanske ha lite större roll och större ansvar, vilket är viktigt i deras utveckling, kommer ju också att öka de spelare i den miljön, så att säga. Så att jag ser stora möjligheter oavsett vilken serie de spelar i. Så att vi sitter just nu och tittar på det och har lite alternativ på bordet, så vi får se vart det tar vägen här. Men där är väl Panton ett bra alternativ om du vill spela ettan för dem, va? Absolut, det hade varit ett jättebra alternativ och dessutom ha kvar dem i stan då, så att säga. Så att vi får se vad som händer med Panten, men den serien, Hockeyettan i söder, den är bra. Hur ser det ut med samarbete med någon allsvensk klubb? Du hade lite utbyte med Tingsryd förra året där du fick Simon Åkerström och fick Albert Sjöberg i andra riktningen. Det är ju det allsvenska laget rent geografiskt som det går bäst till. Har du några planer på utbyte med några andra klubbar? Hampus Sylvegård finns ju till exempel i Nybro nu, men Nybro kanske är mer naturligt och har samarbete med småländska klubbar i Växjö och HV till exempel. Ja, nej, men vi har ju dialog med många klubbar i Allsvenskan, så att vi är ingen utpräglad klubb som vi jobbar bara mot, utan vi har dialog med de flesta klubbarna. Sen geografiskt sett så ligger ju Tingsryd jättebra. Det är ju bara 2 timmar bort, så att det är ju enkelt för grabbarna om man ska dit och spela exempelvis. Men det är samma sak. De allsvenska klubbarna sitter ju nu med sina lagbyggen och de tittar också på spelare kanske på de övre positionerna, första, andra kedjan och så vidare. Så att, sen vet vi att det kommer uppstå perioder under hösten när de få skador och sjukdomar och i behov av spelare, så att då brukar det ringas och ställas frågor om man vill låna spelare, så att det får vi hantera där och då, men ja, det vi får se. Nu när du är klar med truppen, vad ska du göra nu då? Kan du rulla tummarna i 6 veckor eller? Det brukar alltid hända någonting i den här branschen, så att det vet man ju. Att, det finns alltid saker att göra och vi jobbar med saker i verksamheten hela tiden för att bli bättre också, så att det är ett ständigt jobb, ständig process, så att det finns mycket att göra, men några timmar här nere på playan blir det kanske i alla fall i sommar, förhoppningsvis. Har du rekryterat någon ny fystränare efter Albin Blomqvist eller? Nej, vi håller på med den rekryteringsprocessen där och just nu är ju Fredrik Sjögren tillförordnad fystränare och driver fysträningen under sommaren här, och han är ju ansvarig för ett performance team och gör ett jäkligt bra jobb där, så att han håller på och driver den processen och vi har kommit en bit men ingenting klart än. Så fancy namn med performance team och att man inte säger ungdomsverksamhet längre, man säger en akademi och så vidare. Det är nya tider. Det är nya tider, det är klass på grejerna. Precis. Ja, men du, är en härlig sommar för du har. Får vi hoppas att du bara får lite ledighet så du slipper hantera frågor som kommer upp bara sådär. Absolut, tack så mycket.